Ett, två, tre. Fy fan vad dålig du är. Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Inga konstigheter, det är jag som är Figgen och här är Thomas. Hej Thomas. Hallå hallå. Vi är tillbaka här med mer asiatiska snacks. Jajamensan, nummer 5 eller 4. Ja, vi får kolla upp det där. Ja. Ska vi börja presentera dem då? Vi börjar med att presentera dem. Och vi tar i fallande ordning så att säga. Ja. Vi kan börja med den här som nog är ganska god. Ja, det tror jag med. Det är chokladfisk med jordgubb. Ja, typ. Gott. Vad jag läser mig till. Japansk. Japansk. Mm. Kanske. Här har vi kinesisk, havtornsflakes. Mm. Den är underlig. Ja, det vet inte jag. Men havtorn ofta är havtorn. Inte vad jag kan komma på någon gång faktiskt. Okej, hörni, let's go. Ja, den här är säkert också god. Ja, det tror jag också. Honey snack. Apple. Ja. Är det potatis eller vete? Eller ris? Du ser inte. Jo, det är vete. Vetemjöl. Men det är så vetemjöl, majsstärk. Ja, vetemjöl. Ja. Okej. Okay. Här har vi jackfruit. Mm. Young jackfruit står det faktiskt. Som inte är durian. Exakt. Grön jackfruit. De ser ju väldigt lika ut som durian. De gör ju det. Ja. Tänk om man skulle ta fel. Ja, usch vad jobbigt. Mm. Den här är intressant. Den här hade jag aldrig sett förut. Jag vet fortfarande inte vad det är för något. Munkfrukt tror jag den heter på svenska. Mm. Eller buddhafrukt. Mm. Mm. Och vad är speciellt med den? Den är 300 gånger sötare än socker. Den ska motverka diabetes och... Fetma var det. Fetma också. Mm. Och det var massa saker och, och någon virus och det var liksom wonderdrug. Men det är nästan ett naturläkemedel då? Ja, kan man, det skulle man kunna säga. Ja. Fast den är jättesöt. Ja. Mm. Och torkas alltid, för den är svår att hålla färsk. Mm. Och den här är jättelätt. Ja. Något annat som inte är lika lätt, det är ju min ångestfrukt, va? Här har vi frozen durian sticky rice in coconut milk. Mm. Ungefär som en Findus matlåda, fast med durian. Mm. Varför inte liksom? Varför inte? Men om du kollar på den här, den är ju liksom utsmetad också. Ja. Så jag tror inte att det går att komma liksom ifrån det. Nej. Fy fan. Mm. Fy fan, Tom. Ska vi börja med något gott? Eller vad vi tror är gott? Innan vi börjar trycka in oss massa nyttigheter, är det mer eller mindre, så tänker jag att vi ska promota vår lilla webbshop, ingakonstigheter.nu. Och då finns det till exempel förkläden på ingakonstigheter.nu. Och den som har beställt då från ingakonstigheter.nu vet du inte, eller vet det, men det ska stå till Mattis på den i alla fall. Precis. Mm-hmm. Han bokstaverar. Jag var tvungen så att stavningen måste vara rätt, annars blir det fel. Ja, det säger sig självt. Så att om jag inte har nämnt det här så finns den alltså på ingakonstigheter.nu. Länk finns i beskrivningen. Yes. Så. Hoppas att du får väldigt mycket nytta och nöje av den här. Mm-hmm. Så den kommer till Mattis på posten. Jag tycker vi börjar med lite sött. Sött? Mm-hmm. Lite fisk. Ja. Chokladfisk. Okej, okej. Är det vit choklad då, eller? Den innehåller... Laktos, kokabatter, sugarpalmol, hollmjölkpulver, vägstråbär, vete, flor, starch, salt, process, starch, flavor, emulsifier, kolorant, kemisk, kemikium, vegetabler, antidantastatär. Det är massa saker. Ja, massa skit. Öppna skiten bara. En form. Oj. Oj va, det luktar riktig jordgubb. Det luktar riktigt torkad jordgubb. Men du, den här måste ju, alltså, kolla på den och känn på formen. Den är så här... Oj, vad sladdar det? Ja, och varför måste den komma i en form så här? Jag vet inte. Ska vi bryta turen eller? Ja, gör det. Let's break bread like Jesus did with the fish. Den är ju lätt som frigolit. Vet du vad det där ser ut som? Nej. Tefat. Mm, ja. Sådana tefat. Let's crack it open. Och det kommer spruta överallt. Nej, det gjorde det inte. Och inuti så är det någon lite mjukare. Du ser hungrig ut så jag kan ta den lilla. Vi håller ju på att tävla vem som kan gå ner i vikt. Missa inte, det kommer inom kort uppdateringar och sånt. Mm. Det är bubbligt här inne. Kexet luktar ju som någonting jag känner igen. Mm. Men det smälter i munnen. Mm. Och det är inte så sött heller. Nej. Nice treat liksom. Ja. Ja, men så... Som din mamma. Ja, som min mamma, som din mamma. Mm. Den här skulle jag verkligen tänka mig att köpa igen. Okej. Okay. För att ge bort någon. Mm. Det var inte äckligt som sagt. Nej, men som du säger, det är en nice treat. Ja. Mm. Vad kul att testa det här kan man tycka. Nu finns inte den på vår webbshop som är ingakonstigheter.nu. Men hade vi haft det så hade vi sålt sådana.
Absolut. Logik. Och om vi hade haft sådana så hade vi sålt dem. Och vill det här företaget höra av sig och... Ja. Ja, då tar vi lite salt, Thomas. Mm. Jag tänker att vi kör de där honungsnissarna först. Så går vi på frukten sen. Vi börjar med det onyckliga. Men är de här salta, tror du? Ja, det tror jag. Nej, det är honungssnacks. Så de borde vara lite salta. Mm. Jag tror de är söta. Var är de ifrån? Korea. Sydkorea. Mm. Ja, inte Estrella kommer. Det är Hells and Soul. Fan! Ja, Thomas har börjat gymma som ni kan se. Estrella-rycket. En annan har ju tränat lite. Och det liksom finns ingen... För det är nog mycket att ta i sådär. Ja, alltså... Jag skulle vilja bara... Dunk. Slice it open. Now it's dead. Oj, det är verkligen små skruvar. Mm. Oj, det luktar Kina-buffé. Ja, det gör det. Det luktar faktiskt som att komma in på en sån här typ klassisk svensk Kina-krog. Mm, mm. När man har buffé. Varken honung eller äpple, ja. Så. Sött. De är friterade. Mm. Och det är det som gör att det luktar så. Och det har tagit bort alla andra smak. Värdelös. Säger jag. Det är bara sött. Det smakar inget annat. Lite räkchips över dem på något sätt. Mm, fast utan den delen alltså. Mm. Nej, skit i dem. Jag känner ändå, den har en lite sån här, tar en till faktor. Det är bara för det är socker som går direkt upp i hjärnan. Här då, havtorns flakes. Mm. Oj, såklart. Det var ju tur att de inte var individuellt packade. Ja. Och ibland sitter jag ensam hemma, då är jag individuellt packad. Ibland. Var kommer de ifrån? Kina. Mm. Det är en diktatur. Det är liksom bara socker och havtorn där. Du vet vad det ser ut som? Nej. Poletter. Oblat. Oblat, ja. Mm. Så här. Ös och blod. Jesu lekamen. Ja. Vet du vad jag tänker att det här är? Du är ute och hajkar, alltså du ska gå långt och behöver bara snabb energi. Då trycker du i dig ett par sådana här. Mm. Och då, är det mycket socker där med det? 57% socker. Ja, okej. Okay. Du ser. Jag har ätit en till faktor. Det är för att sockret bara dang. Jag blir hög av det här liksom. Mm. Var de goda? Okej. Okay. Alltså, havtorn är ju en speciell smak. Mm. Det har man ju ofta så här i... Dessert, tänker jag. Eller? Absolut, om du vill så lyxa till eller göra lite speciellt, men också som doft i så shampoo grej. En shampoo, okej. Okay. Nej, men alltså, jag förstår inte varför man skulle köpa det igen. Ja. Jag antar att de har en shelf life på ungefär 25 år. Mm, det kan vara bra bunkra. Ja, jag tror det är bra bunkermat. Mm. Ta den här nästa, utan nu ska vi bli virila, håller jag på att säga. Mm. Virala vill det helst bli. Ja, för den här är söt, men den kanske inte har så mycket socker i sig. Ja. Och det ska ha stora kärnor i den, tror jag. Mm. Jag tror det är mest kärnor. Så. Mm. Ja. Det ser ut som kiwis. Åh, jag känner. Som spontant så ser det ut som rakade kiwis. Oj. Oj, de är till och med häftat här. Det är häftigt. Men varför häftar man de här på riktigt? De ska falla isär. Alltså, de har ju intressant förpackningsmetod, alltså. Oj. Oj, oj. De är ju lite som, vad heter de, passionsfrukt. Ja. Fast man inte är skrumpad. De är lite håriga. Mm. Som kiwi, passionsfrukt, fick ett, ja. Och pingisboll, som studsar väldigt dåligt. Mm, mm, mm. Vi ser, om jag gör så här. Gick och knackade som det. Byter isär den. Oj. Oj. Men väldigt estetiskt intressant. Det är liksom en kokosnöt också. För jag antar att skalet äter man inte, jag vet inte. Det gör man inte. Men vad äter man? Ja, det är det här. Ja. Jag tror att man tar ut de här så lägger man det i kokande vatten. Mm. Och så dricker man det. Det har vi inte tid med, nu ska vi käka frukt, Thomas. Men hur fan ska du äta det här? Du får väl tugga. Okej, då. Tugga försiktigt om det är kärnor. Det här är kärnan, tror jag. Okej. Okay. Mm, sött. Oj, vad sött. Vad som att trycka i sin bakelse. Mm. Jag förstår att det här handlar om en sån sötningsmedel. Mm. Helvete, vad sött. Mm-hmm. Det skulle man aldrig kunna tro. Det är så här... Faster Agda. Mm. Ja, hon var söt en gång i tiden.
Den skrumpade. Ja. Men där inne finns det något gött. Mm. Alltså, det smakar bara jättesött. Sen är det inte jättemycket annat smaker. Det kommer ju. Ja, men du. Den här eftersmaken som kommer. Mm. Det är den här smaken som man förknippar med sötningsmedel. Ja, lite, ja, ja, det smakar sötningsmedel. Men den är 100% naturlig. Ja. Det är ju... Ja. Skulle du köpa igen? Absolut inte. Nej, det här räcker ganska länge också. Ja. Den är ju torkad, så den håller ju bra, kan jag tänka mig. Du blir inte mätt på det direkt. Du kan ta fram... Det ser lite ut som mynt. Du kan ju ta fram en sån här och dela ut till alla på, ja, på som efterrätt. Så. Faktiskt till kaffe. Mm. Bara en liten sån och kaffe. Ja. Mm, mm, mm. Man kanske använder det som sötningsmedel i... Te och sånt. Te och så. Ja, ja, ja. Det här var ju faktiskt bland te. Ja. Mm. Intressant. Mm. Okej, okay. Nu burkar vi upp här. Nu ska vi burka. Bröd, fruktträd, bla bla bla. Blommorna enkönade, bla bla bla. Oj, oj, oj. Oj, det ser ut som falukorv. Jag är inte jätteextas över det här, känner jag. Nej, men det är inte äckligt. Nej, det är säkert inte, men... Oj, vad mjukt det var. Det är liksom... Färgen är ju lite rosa. Den är ju... Falukorvsfärgad. Ja, det är inte så inspirerande. Oj, vad det... Det luktar inte fruktansvärt, men... Jag skulle också vilja påpeka att det inte riktigt ser ut som på... Nej, det gör det definitivt inte. Nästan lite köttig. Mm. Fritera det här så... Mm. Men det smakar inte något. Nej, det finns någonting som ligger där i bakgrunden. Konsistensen, jag tror jag kan steka upp en sån här som köttsubstitut. Ja, speciellt om du panerar den. Ja. Kanske jag ska göra. Panerad jackfrukt. Ja. Men... Jag hade inte köpt igen. Jag vet inte om jag är jättefan av det. Nej. Och någonting jag absolut inte fan av, Thomas. Vad är det? Det ska in i mikron. Det ska in i mikron i 2 minuter, tror jag. Mm-hmm. Och den här är då från Thailand. Ja, det kommer lukta så jävligt. Är det för att Thailand är en diktatur? Nej, utan för att durian är helvetets påfund. Okay. I och med svavelosandet så är det nog från helvetet. 1. Remove sleeve, klart. 2. Make small holes on the plastic cover. 3. Try egentligen heat on high. Okay. För 30 minuter. Åh, jag känner sekunder. Redan. Först 1 minut, sen skaka lite och sen en minut till. Okej. Okay. Remove lid, serve hot, maybe hot when opened, cooking timer vary based on model and wattage. Okej. Okay. Yeah. Ja. Då går jag iväg med den. Jag gör det. Vet du vad jag blir kränkt över? Nej. Så här, durian videos där det står, det är alltid någon som går så här. Åh, för fan vad ni överdriver. Ja, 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 ja. De personerna har ju tydligen inte luktat durian. Nej, kanske. Eller så tycker de det är gott, det finns ju sån också. Mm. Ska jag drar av den här? Dra av det är som ett plåster. Ja. Mm. Åh, fy fan, det ser ut som en spya. Nej. Eller blomkålssoppa. Så här ser det ut. Jag vet inte om det går att se. Nej. Jag tror du får mixa runt den där lite, va? Mm. Du kan också. Kan bara... Det där var mesig mix, Thomas. Du måste få med riset och allting. Ris och sås och durian. Okej. Okay. Oh. Okej. Okay. Ta en stor sked för Fogert. Tar en stor sked för din mamma. Det där är lite fegt, Thomas. Det där är fegt. Okej då. Ta en riktig sked nu. Okej då. Och där kom det ju bara för du fan, helvete. Ja. Men det luktar äckligare än det. Det vet väl inte vi? Ja. Varsågod. Tack. Åh! Minnena! Mm. På tre nu då. 1, 2, 3. Fan vad dålig du är! På 3. 1, 2, 3. Åh! Mm. Åh! Oh. Men det var helt okej. Okay. Alltså jag har ju bränt sönder min hals nu, men... Mm. Den här rispudding-grejen och kokosnöten alltså, tog ju... Av de durian-grejer vi har testat har nog den här varit bästa. Ja. Det är bara man frågar, varför har de lagt in durian? Alltså, för att folk tycker det är gott. Och det är en... Men det är salamalta med surströmming. Lite så faktiskt. Mm. Jag ska inte köpa igen. Men det är den bästa hittills. Mm.
Men det är någonting också med den här jädra lukten och smaken som sitter i huvudet. Det var det, va? Det var det. Vad tyckte du var bäst idag? Det jag tyckte var mest intressant var den här. Ja, det var mest intressant. Vad var godast? Det var fisken. Det godaste var fisken. Ja. Ja, så får du gå hem och testa och göra te på det där då. Det ska jag. Visste du för övrigt, vet du varför det heter te i vissa länder och chai i andra länder? Inte chai en slags te? Nej. Nej, okej, det är bara... I Ryssland heter chai, det är te. Okej. I Portugal heter chai. Okej. För att det beror på vart man hämtade teet ifrån. Chai-te är ju egentligen som att säga TT. Det är ungefär som att säga ISK-konto. Ja, exakt. Mm. Eller CD-skiva. Disco-skiva är ju liksom... Ja, fast inte riktigt. Kompakt-skiva. Inte riktigt skulle jag säga när det gäller CD. Och för er som inte vet vad en CD är så kan ni gå och kolla upp det. Ja, googla. Google is your friend. Exakt. Och jag hoppas att du vill bli vår vän här genom att du prenumererar. Och har du redan prenumererat, glöm inte tumma upp klippet om du tyckte om det här. Eller tumma ner om du tyckte inte om det. Jag tyckte inte om det här, i alla fall. Men vi älskar er. Ja, och vet ni vad? Vi ses nästa lördag, 09.00. Ha det så gott nu. Hej! Ja, du spottade ju ut det. Ja, men det var varmt. Det var för att det var varmt.